Tja, jag tänkte bara hoppa in och säga att jag är Grammis-nominerad, vilket är helt sjukt. Nu är det väl inte helt sant, eller för mig är det sant. För att det är L1NA som har blivit nominerad till årets hiphop på Grammisgalan för hennes EP som heter MP3. Och jag spelar gitarr på öppningsspåret som heter Bagaget. Så för mig känns det som att jag är nominerad. Jag har ändå ett lillfinger med i spelet. Så jag är överlycklig. Om ni inte har hört låten så kolla upp den. Jag har en spellista på Spotify med alla låtar som jag är med på och spelar gitarr. Så ni kan få spana in den om ni är nyfikna. Den heter Simon Plays Guitar. Där ligger låten med Lina till exempel. Också låtar med Ricky Rich. Och lite house. Eller pop. Och lite EDM. Och den här spellistan fyller jag på allt eftersom jag är med på ny musik. Så kolla gärna in det och håll tummarna, eller vad säger man, så. Håll tummarna för att Lina, eller L1NA kanske vinner. För då vinner jag också, tycker jag. Även om jag inte har fått någon namn-cred någonstans.